Det var roligt. Saga, hur gick det för dig? Det uttalas fett tisdag, inte fettan. Jag sa fettis tisdag. Det är fettisdag. Det är fettis. Det är fettis. Inte fetis. Vad sa du? Fet tisdag. Fettisdag. Det är fettisdag. Så enkelt är det. Tysch. Det är inte fettisdag, det är inget mellanslag mellan fet och tisdag. Det är fettisdag. Det är dagen man ska vara fet. Nej. Jag har rätt, du har fel. Så enkelt är det, nu kör vi. Vad ska vi säga? Saga försöker vara lite smartare än en äldre version, eller? Ja, jag har sagt fettisdag sen i över 30 år. Jag har rätt. Okej då, vi går med dina regler då. Jag låter dig bara. Jag låter dig bara. Ja, så är man först inne. På grund av snabbdator. Ja, eller hur? Okej, så nästa gång när spöken jagar ska jag bara hålla käften och inte tala. Ja, men det är det som är grejen. Du måste liksom gömma dig i ett rum, inte liksom stå liksom öppet i korridoren. Den kan gå igenom dörrar. Nej, alla kan inte gå igenom dörrar. En del gör det, men inte alla. Ja. Ja. Mm. Kan du inte plocka upp de här? Nej. Men säger du fettisdag eller fetisdag? Jag säger ingen del. Jag har alltid hört fettisdagen. För det säger de på reklam. De säger inte fetisdagen, de säger fettisdagen. Jag håller med den regeln. En EMF, capture a photo of the ghost. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Vänta, okej, vart är de här kraftfulla? Fan dålig. Vad sa du nu? Vart finns de kraftfulla ficklamporna? Ja, det är de nedanför där. Ta en sån. Då ja. Förra gången tog jag en jättesvag. So, find advice of paranormal leader. Capture a photo of the ghost. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Steven Smith. Jag tar en kamera. Jävla som är Steven Smith. Jag tar lekradion. Varför pratar du med... Glöm. Eko. Okej. Nej. Alla, kom hit. Vad är eko? Covid. Shit. Nej, där kämpte hammartag i den. Okej, fan. Okej, fine. Frågan är, säger du kexet eller kexet? Man säger kexet. Inte kex. Då får man smisk. Nej, kex säger man inte. Då får man smisk. Vad sa du att man sa? Kex. Det kan jag faktiskt hålla med dig om. Ja, bra. Det är inte kex, det är kex. Var det inte att man kunde få sina lampor upp på det där, sin arm? Utan att behöva hålla i dem. Twilight? Yes. Skulle du kunna göra mig en tjänst? Beror på. Skulle du kunna ändra min stream så det är till svenska istället för engelska? Jag kan inte göra det. Okej. Jag behöver editor rättigheter. Om jag har en mod i min chat, skulle ni kunna ändra så att det är en svensk tag istället för en engelsk? Nej, du måste göra det. Man kan inte ändra det. Måste jobba med... Ja, jag vet. Det är tråkigt. Streamen själv måste göra det. Ja, det är det värsta som finns. Jag tänkte att jag skulle kunna stänga dörren för dig. Jag har för roligt. Jag borde inte spela så här sent. Klockan är 8:30. 7:30. 8:30. Spökling. Haha, spöke. Spöke. Vet du vad ni påminner mig när du sa spöke? Sluta! Jag har fått höra det där så många gånger. Men Samuel, du är ju också. Vadå? Byt min svans! Bra. Jag tänker avmåla er.
Are there any bitch-ass ghosts here? Nothing detected, okay fine. De gillar inte att jag är elak mot dem. Epilepsianfall, vi kan inte göra det. Are there any ghosts here? Give us a sign. Ge oss ett tecken. Okej, nej. Ingenting händer. Jag får ingenting än så länge. Märker ni någonting? Nej, vi ser ingenting. Det här stallen är tråkig. Ja. Varför är vi? Vänta, är vi psyket eller? Va? Ja. Det här är mental hospital det här. Jag försökte låsa in svenskt. Men jag gjorde det redan. Are you here? Nothing detected. Frågan om de är nära istället. Jag brukar den regeln på. Nej. Eller om de är farliga. Jag vet, jag har en cheat sheet. Så jag kan veta vad man ska fråga dem. Det kanske jag borde skaffa mig. Jag har alla möjliga cheat sheets så att jag kan vara professionell och vara så här. Haha, jag vet allting. Oj! Jag plockade upp en mugg. Aha, nu har vi te dags. Det kan se cheat hit. Te är någon? Vill du ha te? Här? Ja! Vilken fin! Valla, mycket fin! Okej, jag hittar breakern. Lämna inte mig. Jag vill alltså stänga alla dörrar igen. Jag tog med. Det är alltså jag eller mumidade kille. Fem här. Det var fem. Tre. Vad var det? Ja. Vad var det? Tre här. 3,5. Tre? Okej, men det blir... Are you here? Alla. Nothing detected. Oj, kolla, visa sig. Han var där. Han var här. Va? Nej. Nej. Sutjug. Sutjug. Nej men jag såg här. Gå in i min live och spola bak. Du skulle ha varit död redan. Han visade precis sig själv här just för mig. Jaja. Jaja. Okej. Hej då. Just det, för att jag låste in er dit. Jaha, men den är bara så. Dörrar som öppnas inåt, jag vet. Hemsk heter. Ja. Jag blir attackerad. Vänta, jag tänkte inte på det! Shush! Okej, okay, it's all gone. Okej, så den spanar dess inne i det här rummet. Alltså, Manny, jag tror att jag pissar på byxorna precis. Okej, ska vi ta och hämta en kamera och se om vi hittar lite ghost orbs i det här rummet? Are you here? Jag tror faktiskt att jag... Fura! Det där fura där! Fura här! Ja! Fuck. Hej, vart är ni på väg? Det där är kafeteria. Jag försöker hitta ut. Jag är vilse. Nej, jag ska inte säga ordet ut. Oh, vi är dead. Jag kommer dö.
kan säga det redan nu. Stäng dörren. Han jagar mig. Shh. Han följer mig. Shh. Tyst. Tyst. Han följde mig typ hela vägen i den här rummet. Så, okej. Okay. Du lockade den till oss. Ja, precis. Jag ville att du ska bli död. Hur kommer vi ut? Jag försöker hitta utgången. På DC, är det du? Alltså, jag finns på DC. Saga, bara så att du vet. Så, is inte vara nära dörren som är till hallen för att den kan ta genom väggar. Om det är en... Jo, det är en bugg. Att den är sådär, ah, det finns en person i närheten. För att den hitbox är större än vad den på riktigt är. Just FYI. Nä. Det har hänt i mig en gång. You see, this is the medicine of mumin trolls. Du måste äta det så du inte... Du låter... Nom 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 nom. Nom nom. Let's go. Let's go framåt. Are they any good? Oh shit. Okej, okay, ni alla är döda. Kan ni lycka till med er? Vi är fortfarande här i bilen och väntar på er. Ja, så nu är det bara att vänta i 30 sekunder ungefär. Nu är det bara att vänta och se vem som dör. Vi kan kolla på deras kameror. Jag hoppas att någon dör för att det blir lite mer activity. Okej, okay, där är någon. Det där är någon. Och det där är du. Ingen dör, tror jag. Hello, hello. Vilka lever? 10 sekunder. De är helt tysta, så jag tror att de lever än. Lever. Jag kollar på Sectrif 3 så jag kan se om han dör. Jag kan inte ha dem stream, du vet, den börjar lagga jättemycket. Den, oh. Där, lever ni? Ja. Oj. Sectrif? Gratulerar. Åh, nu är de döda igen. Lever Sectrif. Dark mode. Kan inte byta håll så här. Åh, herregud igen. Åh, vi är döda. Han attackerar mig. Kom hit din äckel. Kom hit. In, vänta lite. Nej! Vänta lite. Din jävel. Din jävel. Försök inte få mig döda. Säg inte ett ord. Jag pissar på. Shh. Vi lever. Alla lever. Alltså jag är pro på det spelet. Okay. Alltså. Hörni, jag är död ännu. Jag är nöjd med mig själv. Du, Twilight, vi stänger lamporna och så går längre bort så tappar de bort oss. Va? Var det här nere eller? Nej, inte vet jag. Jag trodde att det var någonstans hit. Jag vet inte. Jag borde veta allting. Vadå borde veta? Du vet allting. No, jag är en expert av fasmofobia när man har tittat 100 timmar på tips och tricks. Du vet, Moomin är alltid perfekt. Akta. Jag har skrivit i boken. Oj, så blabba aktivitet.
jag är död. Vem du? Vem då? Va? Nej, det var inte det var så, måste vara Samuel. Jag tror det var... Nej, alltså du, din lilla... Ja, det är inte jag. Okej, kom nu, kom. Vi drar. Ut härifrån. Ja. Säg inte ordet ut härifrån. Den triggraden. Vänta, det är den... Nej, det är den du spelar. Vadå? Men jag hörde knackningar. Alltså så här, åh... Ah. Ah. Knack. Var det en alert eller? Ja. Alltså du är nöjd med dig själv. Du är det hitåt? Vänta, det här är matsalen igen. Nej, hitåt. Hitåt. Men varför följer ni med? Jag bara kollar runt. Bara för rolighetens skull. Ja. Åh, vi är döda. Uh-oh. In här. In mer. In här. Vi måste hålla avståndet, Sektriff. För helvete. Det är covid. Ja, spöket, det är covid. Håll avstånd. Jävla spöket, håll avstånd, det är covid. Test. Thank you.